Hallo? Ja, meine auch zum Disco. Genau. Schöner, schöner. Wir waren mit einem Skelett zum Beispiel da. Säljer du sand, min gode herre? Sand? Betalda bra. Betalda bra. Jag vet inte riktigt om jag har sand. Väldigt, betalar väldigt, väldigt bra. Okej. Extremt bra. Lite osäker som jag har sand. Jag har två sandbitar. Två sand. Ja, och vi letade lite mer efter nyl. Ja, där har jag något, tror jag inte. Ingenting. Tusen. Tror inte jag ska ha någonting i de kistorna. Banto, kolla här! Vad är det här? Åh nej. Inte ni också. Gud, vad mättigt. Det är inte gratis, okej? Det är hur mycket som helst. Det är inte gratis. Har du någon sån här lapisguva där ni? Nej. Jag har huggit de här lapisarna så jag har lagt dem i en maskin och det är inte gratis. Nej. Ja, maskin. När, hallå. Du... Äntligen när de två som missbrukar den här maskinen har stuckit iväg. Då kommer det två nya som ska missbruka den. Missbruk? Använder du inte det alla säger vad man det för? Okej. Man får ju hur mycket som helst. Ja, men där uppe, hjälp mig. Det är aldrig slut. Tjena. Tja. Ja, nej, jag ska ut med något. Gå med då. Ja. Ja, men du får ju så bra. Ta hand om dig. Ja, det är med. Ja. Säg till om du hittar sand i lagret eller någonting. Men... Ja. Vad ska jag göra? Ja, det är väldigt bra. Väldigt bra betalar vi för sand. Ja. Yeah. Ja. Ja. Ja, men ha en trevlig natt. Ja, nu är jag med. Varför kan jag aldrig ha den där lapismaskinen i fred? Kaptan. Ja? Vad fan är du? Vad är du? Är du? Ja, du är mitt hus. Okay. Ja. Vad vill de ha? Sand? Ja, de vill ha sand och de betalar bra till en. Jag tror att de kommer göra TNT. Tror du? Ja, för att de gick till mig och sa hej, vi vill ha sand till glas. Och jag bara, jag säljer glas. De bara, vi vill inte ha glas, vi vill ha sand så vi själva kan göra till glas. Precis efter Lind sprang och bara, varför dödar ni mig? Okej. Okay. Alltså, jag kan tycka att de verkar lite shady. Ja, ja. De... Har du tillräckligt mycket för att skapa TNT så vi kan ge till Lind som en motattack? Hur många är det samma bör man göra? 4-1? Jag tror 5 gunpowder och 4 sand. Jag tror jag har perfekt 4. Om inte de har tagit det då. Där är 2 och där är 2. Ja, vi måste ha mer än en dock. Ja. Jag har lite sand också, men det är gunpowder jag läker. Mm. Jag har gett Lind lite grann, men... Jag har 2 gunpowder där. Vänta, Lind är ute. Så Lind kanske försöker sätta upp en trap. Nej, de håller på. Nu ska vi... Jag kan se hur mycket gunpowder jag har. Okej, det var inte så mycket. Jag tror det var mer. Ja, det var 4. Ja, det var bara det jag hade. Ja, det är nog inte tillräckligt. Nope. Jag gav han 12 stycken till en tid förut. Okej. Okay. Det här kan vi göra en. Jag fick göra en till för att bara flytta samman. Ja. 2 är inte mycket alls. Vi kan dock göra så här. Vänta. Ja, här har hänt saker. Jag tänkte att vi kunde lägga en under de här. Okej. Okay. Så. Ja. Yeah. För de tror att de här är deactivated liksom. Men nu kommer den faktiskt spränga. Ska vi ställa oss på avstånd nu och kolla bara. Ska vi smita? Kan vi inte göra oss typ här?
Okej. Vi kan se här när de springer förbi. Om de väl kommer springa förbi. Alltså visst, det är liten, ganska liten odd så att de kommer springa förbi just där. Jo, fast de vet ju att de är redan smällda, så att de kommer ju, okay. De kommer ju inte försöka bry sig om att springa förbi. Eller, ja. Frågan är, de på väg? Eller vad är de någonstans? Jag har ingen aning. Alltså, det är också en sak jag tycker är lite shady. Man kan inte se deras namn. Alla andra har liksom så här namngrejer som man kan se. Men just de har en sån här aura, du vet, som gör att man inte kan se deras namn. De är väldigt anonyma på något sätt. Mm. De bara säger att de kommer från fiskestad, men varför skulle de åka hit? Ja. Liksom. Har de inte bra i sin fiskestad? Vad händer med den? Någonting måste ha hänt för att de ska åka hit. De kan inte vilja vara kvar, för de har stannat kvar här. De vägrar ju lämna oss. Ja, jag säger. Så om det är så här dåligt hos oss, måste det vara ännu så. Nu kommer jag. Det är möte! Samlas i centrum igen här, ska. Ja, vi gör sketchy grejer här, vad fan. Hej, hörni, det är ju mötan er, för fan, ja. Var har ni varit, alltså? Klocksystemet. Så lång tid, alltså. Man kan se på kartan, just det. Får jag tillstånd att döda våra gäster? Nej! Nej, jag tycker de verkar ganska friska ändå. De dödar mig hela tiden. Ja, men han fick spranga vårt hus. De blir för svåra och skilva. Okej, nu glömmer jag att detta dödandet. Lin, du var elak du är. Du dödar våra nya info. Åh, han är död. Lin, det är Lin som dog. Ja, jag mördar Lin också. Du dödade Glenn. Ja. Glenn är faktiskt nu. Alltså, det som är lite kul är att de enda som inte är på mötet är literally liksom... borgmästaren, den enda borgmästaren som finns kvar och den enda polischefen som finns kvar, det är de som inte är med på mötet. Skitbra. De enda som faktiskt har någon makt att göra någonting åt detta. Eller vi har väl ingen borgmästare? Nej, vi har ju fyra borgmästare, men av de fyra är det bara en enda som inte sover just nu, och den enda personen är inte inne här, eller han är inte här där vi är. Du, polismästaren har gått och lagt sig en stund också. Glenn hade inte med TNT. Då är det du. Ja, men nu är det möte. Lyssna du på mig. Du har mitt idé. Ja, jag trodde det var det som var mötet. Nej, det var jag och Emily som kallade för möte. Men alla var döda av henne. Men alltså, Kia, de andra kommer inte komma hit ändå. De har sina feuds. Vad handlar mötet om? Linda! Vi vidarebefordrar informationen. Lin jagar... Bantu just nu. Ni måste vara här. Ja. Ja, då var det bara vi på mötet här. Den enda som lyssnade på klockan, det var Goal Key. Vi kunde inte ens höra klockan. Nej, vi kunde inte ens höra klockan. Problemet är att ingen vill ha hit Goal Key. Ja, du menar liksom att den enda som hörde var den enda han inte ville ha hit. Ja, precis. För han är ju inte söt. Alltså, jävlar, har du ändrat din åsikt helt? Du sa att det var kanske, så vi har räknat dig som en halv. Ja, men jag har väldigt svårt att bestämma mig om hans ögon ser ut som ögon eller inte. Det är det som är problemet. Ja, det är svårt att se nu också när han döljer sitt face. Att han... Jo, men precis. Och då är han ju verkligen inte söt. Så... Vi kan spara in någon sen, Banto. Ja, men har ni sett mina grejer? Med så. Jo, det är han. Det är det som är problemet. Så. Sätklubben. Har ni blivit färdig och den öppnas just nu. Den är öppen. Och sånt. Men det räknas det som att Goal Key får gå in där? Ja. Han ser ut som ett monster. Alltså, nej, jag tycker han är söt. Ja, jag tycker det inte. Ja! Det är jag som gjorde det. Så alla söta kan få gå in i sötklubbens hus och se söt ut tillsammans. Alltså, Goal Key ser lite som en morfar. Nu går vi till sötklubben. Jag tycker han ser lite arg. Hallå, Linda, du har snott min salmon. Så ingen osöt får gå in. Behöver du missa malon? Vänta, jag är inte så. Ja, jävlar. Det har jag inte.
Åh, kolla grisen. Fan, det finner året. Ja, jag ska få. Vad fan gör du? Hallå, Glenn, gå ut. Glenn, ja, men min mamma sa alltid att jag var ute. Gå ut, Glenn. Gå ut, Glenn. Banto, du får inte vara här. Inte jag heller. Ni får gå till gymmet om ni ska ha en egen klubb. Just det, det ska jag få här inne. Jag gillar att det är socker på väggarna för att det är lika sött som oss. Ja. Åh, oh, fy fan. Här kan man stanna hela dagen alltså. Varje dag. Okej, kära söta personer. Jag tänker så här. Dagen Kantos brain väl återkommer till byn. Vad säger de om att vi bara tar och alltså är så söta att de bara dör av att de vi splashas. Ja, exakt. Alltså de bara smälter ihop. Vadå ska de söta bli? Ja, vi skickar fram Golki först för att se hur det fungerar. Bara för att få lite confirmation. Och sen skickar vi fram honom. Kaptan, tänk om han hade varit söt. De kommer inte smälta av Golki. Ja, men det är det jag menar. Alltså, det är det som är grejen. Man måste ju faktiskt vara verifierad av 100% av sådana. Kan inte jag få hälsa på? Ja, men då har vi slängt fram Golki. Jag kan bara komma och säga hej. Ni har ju en muskelknutte där inne, jag ser ju det. Ja, men hon är ju jag är stark är och söt. Ja, jag med. Nej. Jag är också stark och söt. Du är väldigt stark, Banto. Ja, stark och söt. Visst. Stark, Banto. Ja, inte söt. Glenn, du är också riktigt stark, du. Ni kan gå till gymmet jättesöt. Om ni vill. Alltså... Jag får inte ens gå in där heller, jag är inte ens biff. Du måste vara någonstans. Just det, du var väl för fattig för att göra en biffoperation. Ja, men vad gör Golki där inne? Jag fick betalt för min. Va? Jag är jättesöt. Nej, ni tycker nej men du ser ju som ett monster. Man vet inte hur ögon sitter någonstans. Ursäkta, Glenn. Fan, Kia, jag blev kallad monster precis. Jag vill ha jag återbetalning. Emelie kallar det för ett monster också. Du kan ja, men ingen bryr sig om Emelies åsikt. Hon vet fan inte vad hon pratar. Wow, det är 33% av alla brudar. Ja, men kolla här va. Emelie må vara 33% av alla brudar. Men hon tycker inte, hon hatar mig från början. Så jag tar inte hennes åsikt. Kia, jag vill ha refund. Ja, det eller fixa ett ansikte. Jag sa det också när han hade ett zombiehuvud på huvudet. Få ditt ansikte fixat. Ja just det, fan jag betalar ju för det. Varför gjorde jag det? I alla fall, när kommer mitt nya ansikte? Ja, beställt delarna. Jag var typ tagen med att bygga och sånt. Så. Ah, ja, du har inte hunnit designa mitt ansikte. Nej. 18 händer. Ja, men snart så kanske. Du, vad fan är du egentligen? Vad fan vet du att du är? Tror du att du är söt eller? Fan. Marcus var lite snäll mot Glenn va? Han är ny i stan. Kolla du springer, jag är jätteledsen nu, Marcus. Fan. Ja. Marcus, bakom dig. Du, jag vet inte. Vad fan? Jävla Banto. Hej Glenn. Ja, men hello. Hej Glenn. Tips tyckte du var söt när jag visade upp en bild. Men det var för att hon fick betalt för att säga att jag är söt. Ja, då är det inte ett bra tecken om folk får betalt för att säga att du är söt. Då vill du inte göra det själv. Du bara skriter och skrattar åt min misfortune här. Jag vill inte bli så här, Marcus. Kolla inte på mig, men man. Det där är det sötaste jag kan göra av dig, typ. Jag är bara ett normalt ansikte, typ så jag hade förut. Då var jag det jättesöt. Jag var jättesöt i ansiktet. Vad fan är du? Jävla fan just du jävla goj. Nej. Jag var ju mycket söt i ansiktet förut. Nu ser det bara ut som att jag har dammråttor i ansiktet. Nej. Det är man nyfiken. Man vill ju gå in om man är nyfiken. Hur mycket kostar det att bli söt? 20 diamanter. Åh, hela fint. Okej. Nej, kolla kraften. Det är en gamble. Jag har djur. Nu tycker jag att vi drar hit så här liksom farliga personers gamla liksom catchphrases liksom. Vi vill inte ha deras kultur här liksom. Djuret är fast i en ja, jag sitter fast i det här bordet. Fan, det är för jävla bord man kan fastna i.
Jag kan fortfarande slå folk dock. Ja, men slår du folk? Sitter fast i ett bord och sen kallar dig själv för monster. Ta lugnt, ta lugnt. Jag kan prata om hur söta ni är. Inte om hur fila ni är. Marcus, fan vad söt det är. Greenwood, fan vad söt det är. Emily, fan vad söt det är. Ah! Ah, förlåt, jag kollar i en spegel. Det är ganska accurate faktiskt. Jag är söta pojken, kan jag få tillbaka till det där blocket jag droppade i? Det är trasigt där med man. De förstör det. Det är dödsfattande. Ja, vem var dig? Vem var dig? Jag ska gå och fixa Jokis ansikte på direkten. Jag kommer när jag är färdig med. Vad var det där för? Jag lagade. Jag kör sådana expressbeställning och grejer. Tack, jag uppskattar det. Om ni vinner så finns jag i butiken. Hej då. Byt bara ut hans face till human face. Nej, vad fan. Hej. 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 Fan. Jävlar. Vad ska man fel jävla pannläggen alltså? Ja, det finns ingenting du kan göra ändå. Du ja, vad ska jag nu då? Ska jag nu då? Fan, kom hit. Glädj. Hej, Banto. Spring, Banto, spring. Ja, äntligen har han dragit. Vad fan drog den andra? Nu blir det ju nästan pinsamt om vi är de enda som är här. Ja, hej, Emily. Hej. Söt. Ja, tack detsamma. Ja, tack. Jag vill bara säga att Gogi kallar mig söt. Hey. Så jag får gå in hit. Vad fan är du här? Gogi sa att han gör för söt. Åh! Varför är ni så jäkla aggressiva? Jag fick faktiskt till att säga Gogi. Men Goalkey äger inte det här. Men han är väl en medlem? Ja, knappt. Nej, knappt. Han är aldrig var utanför. Sena, jag är nyaste medlem. Goalkey nej. Sa det. Ja, Goalkey äger inte ens det här. Han sa att jag är för söt för gymmet. Goalkey, du kommer snart bli portad. Alltså, ja, men han sa att jag var söt också. Så. Emily, jag sa bara att de var söta. Jag sa att de var, inte var tillräckligt för, söta. Han sa för söt. För söt. Ja, han provar att fortsätta. Åh! Oh! Aj!